Peewee är en helt ny kattoalett. Den är dammfri, helt luktfri och hygienisk. Och så här fungerar den. Istället för sand så använder vi Peewee kattströ utav träpellets. Och det har många fördelar. För det första, det dammar ingenting. För det andra, när katten kissar så försvinner direkt 90% av kisset genom det här gallret som finns i botten. Nere i underlådan, det pellets som blir fuktigt, det sväller upp och blir sågspån. När katten går runt i lådan så åker sågspånen också ner i underlådan. Allting samlas här. Och det här kan vi kompostera eller spola ner. Dessutom har Peewee kattströ den egenskapen att den tar bort all kissdoft. När katten gör det stora så tar jag bara upp den, skakar bort pelletsen och spolar ner den på toaletten, precis som vanligt. Katten är alltid torr om tassarna. Sammanfattningsvis, Peewee kattoalett har många fördelar. Den är helt luktfri, den är ekonomisk, det blir ingen stendamm runt om i bostaden, den är miljövänlig och det blir mycket hygieniskt. Dessutom riskerar inte katterna att andas in stendamm eller att få det i ögonen.